Ja, men nu befinner vi oss i Stavsnäs vinterhamn och där nere på kajen är båten lastad med alla förnödenheter och alla hundar. Det är jag 5 hundar, Martin 3, Per-Ove 2. Jag kanske har glömt någon. Ja, det är fulla båten i hundar och grejer och mat och allting. Så vi är laddade och klara och lastade och nu ska vi ta oss ut för några dagars minkjakt. Svinkul! Mimmi har hittat en mink nu i alla fall. Det kom några skall här borta en bit så vi är på väg runt för att komma dit. Där. Finnspetsen Doris, första minkkontakt i livet. Drygt 5 månader gammal. Kom hit. Ebba, kom hit. Där. Där, bra. Ebba, jag vill att du står där. Där. Jävlar. Yes. Jävlar vad bra jag får fira på film. Bra. Hej Mimmi. Sådär. En hanmink garanterat. Den är så stor. Hej hundar. Hej, vad bra. Sådär, klockrent. Då tar vi och stoppar ner den här ryggsäcken och går vidare. Ja, just nu är hundarna ut på sök här och ja, Mimmi är väl någonstans här och Holly är någonstans här och Doris är med här också. Så vi får bara hoppas att vi hittar någon mer mink. Det var ju en hona och det känns bra. Det här är ju ett jättestort ökomplex och här känns det lite som att vi har varit lite för lite tidigare. Och tittar man lite på det så känns det som att det här är ett bra ställe. Här borde det finnas mink. Och det var det också. Lite längre fram. Ny kontakt. Där ja, så du ser ner där. Du har koll om minkens farså nu va? Ja, jag har den. Perfekt. Just nu. Jag ser den här. Ser du? Ja.
Nu får hon in där, Rasmus. Den stenen. Den är mellan de två bortersta. Ja. Jag trodde den hade dött. Blev du rädd? Ja, jag blev lite förvirrad. Trodde du att jag tänkte skjuta på dig? Nästan lite så. Nej, men alltså grejen är att den var här. Ja, jag förstår. Så hade den varit där så hade jag aldrig vågat. Nej, nej, det är lugnt. Jag blev bara förvirrad. Ja. Oj, den var stor. Tar du bänder så ska jag stoppa ner säcken. Jaha, jag stänger av det här nu. Ja, nu har vi hittat Mimmi här på nytt. På samma ö som jag var det redan. Och jag skulle tro att det är en mink här någonstans. Eller i. Ja, den är väl i backen här. Kom hit du, ja, ladda du. En ska nog stå här, tror jag. Som man ser. Vanja, du kommer upp och ställer det här så länge. Ebba? Kommer du hit? Jag kommer inte riktigt ner. Jo då. Nej. Utan du får gå runt så du kommer hit. Ja, gör det. Så passar vi här så länge. Så när Ebba kommer då ska vi köra blås. Det här är ett blåsställe. Du står där och håller koll. Och slå ihop, nej, alltså stå där så du ser hitåt. Ja, ja. Och så slår du ihop bössan. Ja. Var ska jag stå då? Ja, ta och ställ det här du så kan jag blåsa, ja. Ja, då så. Det var ju här nere när de kikade där som en skrek. Ja, där har Mimmi varit väldigt länge. Ja. Gräs som där. Sådär. Håll i. Mimmi, håll i. Jag ska försöka. Du har koll Mattias så de inte kommer där nu. Mimmi. Håll i, gå undan. Men hon. Ja. Nej, det är en hane, det är nog en hane. Ja, den ser ganska död ut. Jaha, är det klart? Ja, uppenbarligen. Men jag missade, jag skulle ju kolla in och då var den redan ute. Håll i, så. Ja, ni har fått den. Ja, vi fick bråttom nu när vi hörde att ni... Fan också, det här var ju allvarligt. Ja. Nej, fan. Då är det 3-2. Ja, det är klart. Ja, det är bra. Jakten tävling. Ja, det är nu är det tur. Eller materialsport. Eller material eller något annat. Så. Bra. Hur gick det här till? Det var Mimmi. Det har varit lite aktivitet här. Ja, jo då, vi har grävt lite så. Men den var ju under här. Och sen när ni nästan var framme här då började den skrika lite. Så då visste vi att den var på riktigt att den fanns här. Sen kunde jag se den där så då passade jag på att skjuta fort då innan det blev något annat. Ja då så. Vi har i stort sett gått över den här ön nu. Det är en ganska stor ö det här. Vi har fått två honor och en hane. Med hjälp av Mimmi och Holly. Men nu har vi båten här så nu ska vi bli hämtade. Vi börjar på lite småblöta känner vi. Det har väl varit tyvärr så att det börjar snöblandat regn nu och
lite hårdare blåst än tidigare. Så vi ska väl ta oss mot Hemön medan vi kan. Och imorgon, eller i natt nu, ska det bli riktigt dåligt väder. Ja, nu har vi käkat lunch och bytt hundar. Det är väl framför det som är det viktiga. Mat kan man ju äta i båten egentligen, men vi byter ju hundar också. Så vi kör ju bara en halv dag med ett ekipage och byter till nästa och så vidare. Men nu är Mimmi färdig här och Mimmi Holly kommer hänga på. Och ja, nu blir det att ge sig ut. Det blåser. Mimmi har hittat en mink under ett stenblock. Först passar vi, men efter en stund så får Erik ta mitt pass och jag går ner och kollar. Ja, fixas till. Att passkyttarna, inklusive jag, behåller lugnet och tänker på skjutriktningar är det absolut viktigaste. Ja, då så. Minken kom ut och vi fick den. Ja, men det gick ju bra. Det var ju ett ställe där på ön, eller norra udden, som inte Mimmi hade gått på. Och när vi fick med henne dit då, så då, ja, sökte hon ut åt det hållet såklart. Och hittade minken under någon sten där. Sen var det ju så, när den stack så såg ju Mimmi det och så låg hon så nära så vi kunde inte skjuta förrän den hade kommit ut i vattnet. Då fanns det tillräckligt med mellanrum för att vi skulle kunna få iväg en smäll. Och då gick det bra. Nu fortsätter sökandet. Det är nästan som det ser ut som att hon går och letar här. Det kan ju vara en mink till på den här ön. Jag har svårt att se att hon inte vet om att den minken som vi har skjutit redan är död. Det tror jag.
Så, vi får se. Så där. Nu är det morgon och vi är på väg och ska ge oss ut på lite minkjakt. Jag och Robert och Per kommer åka ihop. Där är en hög med folk. Vanja och Martin och Ebba och Mattias heter hon. Och sen är det Per-Ove och company här som ska ut. Så vi blir tre båtar. Tre båtar. Och ja, nu kör vi. Får vi se om vi hittar på någon mink. Nej. Det blir bra det. Hur stor är den här ögonen? Den är liten. Jo, det ser ut som att vi släpper lös Doris också. Vad sa du? Vi tar med Doris där. Nej då, det är Doris bara, så är det lugnt. Boss hittar minken, men missar när den smiter. Hård vind försvårar alltid hundarnas arbete. Men helt plötsligt så dyker minken upp framför mig i strandbrunnen. Tar den skadade minken själv. Den där såg jag ju när vi var ute. Jag såg ju på Boss att det luktade och att han gick här och jobbade på slag. Sen ser jag ju minken. Bra, bra, bra. Boss, Boss, Boss. Arbetas av systematiskt. Kvar här tills han kommer, eller? Mm.
Jag tror vi går upp här, för jag ser att han är och snurrar här uppe, ser du. Det fan om vi försöker gå in allihopa. Ja, jag tror vi gör det nästan. Vi... En hyfsat hög placering är alltid bra av två anledningar. Den ena är att man får bra överblick. Den andra är att eventuella skott riktas neråt mot marken. Robert, ja. De här blåsen. Se att hundarna har tappat kontakten, och för oss som passar är det extra viktigt att vara vaksam. Eller vill du att jag fortsätter? Nej. Vet du inte riktigt vad de är? Nej, den... Jag vet, den måste jag flytta sig, det tror jag. Ja, där är det bakom dig! Han får ut mot vattnet. Där tar båten. Jag såg ju inte vart den, jag bara såg att den for över liksom. Den kan vara där. Per! Va? Här. Ser du en tillit? Ja, gud ja. Då fan kommer jag kolla på den. Ja, visst. Den ser lite stor ut. Ja. Absolut. Eller? Ja,
Tog den? Jag ringde blommor mellan ögonen. Ja. Fan vad roligt. Det här var en jävla vilken häftig jakt det blev helt plötsligt. Ja. Fan vad roligt. Ja, jag vet inte. Jag tyckte den såg lite stor ut. Så ja. Snyggt. Ah. Men jävlar vad man såg tydligt när han lindade den.